Alla känner väl till när de åker till utomlands och känner sig lite euforiskt laddad och sådär, va? Ta det gånger 10 och känner att man har gjort något fantastiskt stort och fint. Man har lyckats åstadkomma någonting och man har fått väldigt mycket betalt för det. Det är klart man vill fira det. Plocka ut pengar ur ett börsnoterat företag och stoppa i egna fickor. Ta pengar och leva rövaren i Saint-Tropez. Det var ju råkriminellt. Sommaren 1997 gör en förmögen brittisk lord entré på den svenska finansmarknaden. Med hjälp av ett par unga svenska rådgivare har han köpt investmentbolaget Trustor för en kvarts miljard. Ett par månader senare är ett av de största ekobrotten i svensk historia ett faktum. Och frågan är vem som är skyldig. Men historien om Trustor-härvan börjar ett par månader tidigare, med kusinerna Joakim Påsner och Thomas Gissander. Joakim har jag träffat i Strömstad, i och med att hans mamma och min mamma, de är systrar och vi är kusiner, så att har vi träffats familjerna där uppe i Strömstad på sommarboendet, och det är egentligen bara då och vid jul och så vidare. Så att det är de minnen jag har av Joakim som bara varit positiva egentligen. Denna gången jag hörde talas om att Joakim hade några affärsbitar igång, det var ju när han hade det här som sedan kommer att kallas för Tull-härvan. När man såg att han åkte omkring då i Maserati i Stockholm och sånt där, va? Flera år innan Trustor-affären ens finns som begrepp har Gissanders kusin Joakim Påsner redan hunnit skaffa sig ett rykte i affärsvärlden. Ett rykte som knappast är till hans fördel. 1994 döms Joakim Påsner och en kompanjon för ett av de största ekonomiska brotten i Danmark. Genom att ikläda sig rollen som kapitalförvaltare har man istället för att förvalta sina kunders pengar investerat dem i värdelösa aktier i egna påhittade bolag. När Tull-härvan är ett faktum står det klart att 800 småsparare förlorat sina pengar, företag tvingats i konkurs och att en halv miljard försvunnit. Jag kom ihåg när jag åkte förbi en kiosk och såg en löpsedel. Jag kommer inte ihåg exakt hur den löd, men det var ju Joakims bild på hela löpsedeln tillsammans med den andra personen. Och Tull-härvan typ, va? Och det var ju en fullständig chock liksom. Den här fantastiska människan som man liksom bitvis sett upp till under många år. Så att jag reagerade väldigt starkt när jag såg det, för det var som en kontrast mot den personen som jag känt Joakim på den familjära biten. Och att det hela som han hade byggt upp skulle vara förenat med någon brottslig verksamhet, det kom som en otrolig chock, en negativ sådan för min del. Och det är nu, i början av 1997, när Påsner börjar få frigång efter att ha avtjänat 2/3 av sitt 6-åriga straff från Tull-härvan, som de bägge kusinerna återupptar kontakten och ett första frösås till det som kommer att bli Trustor-härvan. Vi låg inte sömlös och tänkte på Joakim Påsner för den dagen han tog kontakt med mig. Och jag skrev upp mig på någon besökarlista så det gjorde mig möjligt att besöka honom. Och varför skulle jag inte det? Vi har umgås som barn och han är min kusin. Och, så att, det gjorde jag av alla de anledningar man skulle kunna göra att besöka en kusin. Jag tror att det andra eller tredje gången jag var där, jag kommer inte ihåg exakt, men då började han prata om vad han gör. Och det var ju det som benämns då, den här Tull-härvan. Och han fick förklara då så gott han kunde med enkla medel vad den bestod av. Men nu var det ju hans version av det hela. Det är klart att den är säkert lite finare målad än någon annans. Enligt hans version så var det att han har gått igenom de bitarna som han inte visste skulle vara olagliga. Han har gått igenom med sin advokat och förstår nu vilka delar som var olagliga i det han har gjort. Och nu skulle han ägna sig åt, inte exakt samma business, men typ den här finansiella verksamheten, fast i en annan form. Nu vetande av att vilka bitar som var lagliga och inte lagliga, alltså vis av erfarenheter och så vidare i den här finansiella världen. Så förstod jag det som. Så det är klart att vilken människa, pojken och så vill i den åldern, fattar ju intresse för det här och tycker att det är spännande och på alla sätt och vis. Så det var ju värt att undersöka om inte annat.
Posners affärsidé är enkel. Han vill köpa ett investmentbolag med dolda eller undervärderade tillgångar. Därefter ska tillgångarna i bolaget realiseras och säljas för ett högre pris än vid köptillfället. Men för att affären ens ska vara möjlig behövs kapital. Det gäller alltså att hitta någon som tror på idén och som är villig att investera. Lösningen kommer via Gesanders gamle vän Peter Mattsson, som är bosatt i London och som känner kapitalstarka investerare. Och han sa att det finns ju den här personen som jag har haft en affär med tidigare, eller företag ihop med, som heter Jonathan Guinness, Lord Moyne, som kan ju vara en intressant person i det här sammanhanget. I England har Peter Mattsson lärt känna den förmögne Jonathan Guinness, även känd som Lord Moyne. Jonathan Guinness, arvtagare till det världskända ölbryggeriet med samma namn, har dessutom visat intresse för att investera i Norden. Man kunde också utläsa från Fortune Magazine från 1995 att han var en av de rikare personerna, mest förmögna personerna i England. Och hela familjen Guinness uppskattades till 2 miljarder pund eller 4. Det var hysteriska summor i alla fall. Med Lord Moynes kapital och Joakim Posners idé för ett bolagsköp börjar nu konturerna av en konkret plan att ta form. Nu saknas bara den sista pusselbiten. Ett lämpligt bolag att köpa. Under våren 97 får därför mäklarbyrån Erik Penser Corporate Finance i uppdrag att ta fram ett par förslag på tänkbara bolag som uppfyller Posners kriterier. Bland dessa finns Trustor, ett bolag med undervärderade tillgångar, en potentiell guldkalv. På mäklarbyrån känner man dessutom personligen Trustors ägare Per-Olof Norberg. Men Norberg tänker inte sälja Trustor utan vidare. Han har ett par mycket speciella krav vid en eventuell försäljning. Han var ju ingen populär person i det finansiella näringslivet i Stockholm eller i Sverige då, utan han var ansågs som en bökig, stökig, svåråtkomlig person. Du kan inte dalta med honom. Du måste vara rakt fram och liksom raka rör med honom. Då har man framgång. Trustor ägs av ett antal minoritetsaktieägare. Men vd och huvudägare i bolaget är Per-Olof Norberg. Trustor är ett investmentbolag, vilket innebär att man till exempel ägnar sig åt att köpa och sälja aktier i andra bolag. I Trustors aktieportfölj finns bolag som vid den här tiden är undervärderade och som borde vara värda mer. Något som Norberg är väl medveten om, och ett faktum som han själv vill dra nytta av. Norbergs villkor för att sälja Trustor är nämligen att han samtidigt får köpa loss tillgångar ur Trustors aktieportfölj för det bokförda, undervärderade priset. Och det är framförallt ett bolag som Norberg är intresserad av. Kronjuvelen i Trustors portfölj, verkstadsföretaget Kanthal. En svensk framgångssaga med värdefulla patent och ett företag i vilket Trustor äger 49,9% av aktierna. Norberg vill nämligen själv bli huvudägare i kronjuvelen Kanthal. Men det finns ett problem. Den så kallade Leolagen som förbjuder huvudägare att själva tillskansa sig ett delägt bolagstillgångar. Om du sitter som ledamot i ett bolag, och i detta fallet även aktieägare, så äger du inte rätten att köpa bolagets egna tillgångar själv som privatperson. Utan det finns en lag som förhindrar det. Och den säger att du måste kliva ut ur bolaget en viss tid innan du på nio kan komma som en, om man säger så, en fristående person. Och få göra anspråk på att köpa en del av bolagets tillgångar. För att inte Leolagen ska bli ett problem ska Per-Olof Norberg först lämna ifrån sig makten i Trustor. Sedan kan han som utomstående person köpa loss Trustors innehav i Kanthal till ett förmånligt pris och utan att Leolagen blir ett problem. Ett upplägg i affärsetikens utmarker. I kontraktet mellan Norberg och Lord Moyne finns också en respittid på 5 bankdagar, det vill säga Norberg lämnar ifrån sig makten i Trustor dag 1, men väntar med att få betalt till dag 5. En detalj som senare kommer att få katastrofala följder.
När man nu har en affärsplan, kapital och ett lämpligt bolag att köpa börjar persongalleriet kring de nya trustorägarna ta form. Team Moin, som de kom att kallas, består förutom av Jonathan Guinness själv, av Thomas Gissander, kusinen Joakim Påsner och Peter Mattsson. Och vid Lord Moins sida finns nu också Lindsay Smallbone, som är betydligt mer erfaren i affärsvärlden än Lord Moin. Men alla var inte lika imponerade av Team Moin. Trustors näst största ägare, SE-banken Fonder, satt i ett tidigt skede med vid förhandlingsbordet. Ja, Lindsay Smallbone skulle jag nog säga var väl en mer traditionell affärsman så att säga. Han pratade ju på något sätt samma språk som jag är van när man pratar affärer. Lord Moin var ju så att säga kommit från en annan planet med tycker på det sättet. För att man ska ha trovärdighet i det yrke som man hävdar att man kan så måste man ju ha en dokumenterad erfarenhet och gjort saker som andra människor respekterar. Och det fanns ju ingenting kring den här Lord Moin som så här imponerade på oss. Det fanns ingenting i hans bakgrund som tydde på att han skulle vara en bra ägare av trustor på något sätt. Och de hängde upp väldigt mycket då på att nu, men han var ju bara då en portalfigur, men det var viktigt i England med att ha en portalfigur, och det var egentligen Lindsay Smallbone som var affärsmannen och sådär. Det hela var väldigt märkligt från början till slut. Det rimmade illa med i alla fall hur jag var van vid att affärer ser ut och går till. Man försökte imponera med att det var en engelsk lord, men jag måste säga att det köpte inte jag i alla fall. Under 1997 får investmentbolaget Trustor nya ägare. Men ett par månader senare uppdagas ett av de största ekobrotten i Sverige. Trustors ägare Per-Olof Norberg och Team Moin ser äntligen ut att ha nått en uppgörelse, och man ska precis till att skriva på kontrakten. Men då spricker plötsligt affären och man är tillbaks på ruta ett igen. Men i samma veva dyker också en ny budgivare upp som precis som Norberg vill köpa Trustors aktier i Kanthal. Industrikoncernen Sandvik med Percy Barnevik i spetsen äger precis som Trustor aktier i Kanthal. Under en längre tid har man uppvaktat Norberg om att få köpa Trustors aktier i Kanthal, men utan framgång. Nu ser Sandvik återigen sin chans att köpa Trustors Kanthal-aktier. Jag gick då till Trustors kontor på Norrlandsgatan i Stockholm med en kollega och träffade då de här personerna. Och det var Lord Moin, Lindsay Smallbone och Mattsson. Och så var det P.O. Norberg då. Och jag kommer så väl ihåg det där, för att vi kom in i rummet, dörren slogs upp och jag hälsade på Lindsay Smallbone först då. Och han blev väldigt generad, för jag skulle hälsa på lorden först. Det var väldigt viktigt för dem. Hela mötet var farsartat skulle jag säga. Och jag kommer ihåg att efteråt så pratade jag med Bengt om det här mötet och sa att det här kan ju omöjligen vara en väg framåt för Trustor. Och i min värld var då det här helt avskrivet. Jag kunde inte tänka mig att det skulle komma tillbaka. Och sen plötsligt så kommer ju affären, vilket ju tar oss verkligen med överraskning. Norberg tvingas till slut inse att han inte kommer kunna matcha Sandviks generösa bud på Kanthal på 895 miljoner kronor. Därmed går också Norbergs initiala plan i stöpet, att själv köpa loss Kanthal från Trustor. Som plåster på såren erbjuds han istället en bra position i styrelsen av Sandvik. Och Sandvik tyckte vi var en bra förvärvare av Kanthal. Det verkade liksom vettigt industriellt. Sen den här att P.O. Norberg sålde huvudägarskapet då på det här sättet till den här gruppen då, med de villkoren, vi kände inte riktigt till alla villkor på den tidpunkten. Det tyckte vi var en väldigt konstig transaktion. Därmed får Lord Moin äntligen köpa Trustor av Norberg. Och kort därefter säljer man, som avtalat, Trustors innehav i Kanthal till Sandvik, varpå 895 miljoner strömmar in i Trustors kassa. Men i kontraktet mellan Lord Moin och Per-Olof Norberg finns fortfarande respittiden på 5 bankdagar.
Lord Moyne behöver alltså inte betala Norberg riktigt än för Trustor-köpet, trots att han nu tar makten i Trustor. En detalj som kommer att få katastrofala följder. Under sommaren 1997, samtidigt som försäljningen av Trustor blir officiell, har ekonomijournalisten Gunnar Lindstedt på Svenska Dagbladet börjat intressera sig för affären. Och då kom redaktören in med det där till mig och sa att det här, vi kanske ska göra något på den här Lord Moyne, försöka göra en intervju med honom. Så det var så det hela startade, och dagen därpå då, på måndag, så ringde jag till Trustor. Och det var ett ganska märkligt samtal, för att hon som tog emot oss, hon förklarade för mig att ja, men jag sitter här, det är tomt här, det finns ingen här. Och jag hörde liksom att det var massa konstiga saker. Dessutom gav hon mig mobilnumren till de här killarna. Och det är också väldigt ovanligt att en sekreterare ger nummer till cheferna då. Så att där fick jag väl en känsla av att det var någonting fishy med det här, va? Hela den här våren då var ju... blev väldigt märklig, många turer. Sandvik köper Kanthal, Huvudägarposten, Trustor byter ägare, vi får in de här Lord Moyne gänget och jag kommer ihåg att jag gick hem till kontoret och mina kollegor och sa att det här är ju så konstigt alltihopa, det är så bizarrt. Och då hade jag en chef som hette Anders Hedenström, Anton kallad, och han kände Gunnar Lindstedt sen tidigare. Och en dag så bad Anton mig komma in på kontoret, sitt rum, och sa att jag har en journalistkontakt som heter Gunnar Lindstedt, som är en väldigt duktig grävarjournalist som är intresserad för det här Trustor som du håller på med. Kan inte du träffa honom och prata med honom? Patrik Tigerskjöld, han tyckte att den här Lord Moyne var väldigt märklig, att han hade somnat på möten och han gick omkring med en sån här Swatch plastklocka och var allmänt märklig då. Så han tyckte att du borde kolla upp den här killen, vad det är för någon egentligen. Och i det fortsatta researcharbetet hittar Gunnar Lindstedt gamla tidningsartiklar som kastar nytt ljus över den förmögne bryggeriarvtagaren Jonathan Guinness, alias Lord Moyne. Då hittade jag ju några artiklar, engelska intervjuer med honom, och där hade han ju sagt att han var ekonomiskt pressad. Och det var väl några år tidigare då. Och han hade sålt lite egendom och han hade sålt en tavla och lite annat. Så att det där var ju ganska intressant, att han inte verkade ha några pengar då. Och det är just Lord Moynes likviditet som tidigt blir ett problem. Nu i juni 1997, när Per-Olof Norberg ska ha sina pengar för försäljningen av Trustor. Tidigt står det klart att Lord Moyne kanske inte hinner få fram pengar i tid. I så fall kanske man kan låna pengar utifrån för att betala Per-Olof Norberg de 241 miljoner som Trustor kostar. En så kallad bridgefinansiering. Thomas Gissander tar därför kontakt med en förmögen man vid namn Ingmar Pettersson som går med på att låna ut pengarna. Men lånet utnyttjas aldrig. Trustorköpet kan finansieras från annat håll, heter det. Men var kommer pengarna ifrån? Thomas Gissander blir istället ombedd att öppna ett konto på Barclays Bank i London. Därifrån ska betalningen sedan skickas till Per-Olof Norberg. Vi gick till Barclays Bank och öppnade ett agentkonto för detta ändamålet. Sedan kommer det in pengar på det konto, precis som man hade sagt. Och de pengarna ska jag föra till Lord Moyne. Det var absolut inget konstigt med det. Det var precis så man hade berättat från början. Pengar kom in, bankmannen ringde, berättade det. Jag förde dem till Lord Moyne som skulle betala köpeskillingen. Det var raka rör rakt igenom. I juni 1997 tillträder Lord Moyne som Trustors nya ägare. Men i köpekontraktet ligger fortfarande klausulen om respittiden kvar. Vilket innebär att Per-Olof Norberg accepterat att betalningen skickas till honom 5 bankdagar efter att han lämnar ifrån sig makten i Trustor. Under de dagarna har Sandvik kunnit köpa Trustors Kanthal-aktier, varpå 895 miljoner strömmat in i Trustor. Och det är synnerligen anmärkningsvärt.
För det gör ju att den personen som köper de här aktierna utan att betala får tillgång till hela bolagets kassa, kontroll över bolaget, utan att behöva betala förrän efter ett antal dagar. Och mig vetligen har det nog aldrig hänt. Och det måste vara synnerliga omständigheter varför man gör på det sättet. Tillfället gör tjuven helt enkelt. Det finns ett, någon upptäcker i kontraktet att det finns en respittid, att man behöver inte betala aktierna på en gång. Och den personen, eller de personerna, det är ju inte jag, för jag har ju tagit fram min finansiär där man kan liksom bridga det här. Utan man väljer bort mitt alternativ. Jag väljer en annat alternativ, och det visar sig i historien att det alternativet man väljer, det är att betala med företagets egna pengar och utnyttja mig som mellanhand för att kringgå låneförbudet. Den 18 juni 97 flyttas 600 miljoner kronor över till det nyöppnade kontot på Barclays Bank i London. Därefter för Thomas Gissander över pengar till Lord Moynes konto i samma bank, varpå Lord Moyne skickar 241 miljoner kronor till Per-Olof Norberg som betalning för Trustor-köpet. Men pengarna som Per-Olof Norberg får kommer varken från Lord Moynes egna plånbok eller från någon backupfinansiär. De kommer från Trustors egna välfyllda kassa. Bolaget är alltså köpt för sina egna pengar. Och ett grovt brott har begåtts. Men av vem? 1997 får investmentbolaget Trustor nya ägare. Kort därefter uppdagas ett grovt brott när bolaget köpts för sina egna pengar. När Trustor-affären nu äntligen är i hamn finns det alla anledning att fira. I synnerhet för de bägge svenskarna Peter Mattsson och Thomas Gissander som blivit rikligt belönade. Alla känner väl till när de åker till utomlands och känner sig lite euforiskt laddad och sådär, va? Ta det gånger 10 och känna att man har gjort något fantastiskt stort och fint. Man har lyckats åstadkomma någonting och man har fått väldigt mycket betalt för det. Det är klart man vill fira det. Med generösa arvoden på tiotals miljoner från Trustor-affären beger sig Mattsson och Gissander till Saint-Tropez på franska rivieran. Där hyr man sedan en lyxjakt på vilken ett månadslångt festande nu följer. Båten hyrdes. Det var ju flera fester på båten när den låg i Saint-Tropez, inne i hamnen. 180 fot lång. Och den hade helikopterplattform, var en fyrdäckare. 14 mans besättning, 14 hytter och lite andra water toys. Sådär, va? Och summorna för hur mycket man kan spendera på exklusiv champagne verkar inte veta några gränser. Vad vi gjorde, det gjorde samma sak, men vi bjöd alla andra på champagne, våran champagne också, genom att beställa in otroligt mycket mer flaskor och bjöd alla andra. Och det var väldigt lyckat, för det var ju deltag i flera hundra människor deltag i processen, och så att det blev väldigt populärt självklart. Festandet och extravagansen når hela tiden nya höjder och tar sig mer bizarra uttryck. Men nu börjar också omgivningens blickar att riktas mot Thomas Gissander och Peter Mattsson som fullkomligt sprider pengar omkring sig. Det är ju lite makabert, va? Vi har ju en Ferrari som är införskaffat. Så åkte vi, bestämde oss att vi ska åka till Versace-butiken. Och det fanns ju en sån här inbördes tävlan om att alltid liksom, du vet, köpa mest, ha det största, bästa och alltihopa. Så han kastade sig in i butiken där och vet vad han sysslar med. Men när jag kom in i butiken och parkerat bilen, mötte han mig och sa att nu har jag köpt alltihopa, du kan inte köpa någonting. Nej, men jag ska köpa kläder också, det går inte, jag har köpt rubbet. Ska vi slå av, så här? Då sa jag, jag vill ha resten. Det finns inget rest där. Då ska vi slå dem det. Så de fick skruva av allting. Kassaapparaten, hela serveringsdisken, receptionsdisken, alla hyllor. Det var ju helt utflyttningsklart när vi var klara. Så det som gick lastades upp i Ferrarin. Och resten beställde vi en flyttbil som vi kom och hämta. Jag tyckte det var fantastiskt roligt då. Huruvida jag skulle göra det idag, det vet jag inte. Men det var kul då. Till slut börjar också den franska pressen att uppmärksamma de unga svenskarnas framfart. Men alla är inte lika förtjusta över att festandet på Rivieran nu börjat uppmärksammas i media. Nej, Joakim var väl föga glad över det där. Han ringde mig något till och sa, undrar vad 17 vi håller på med. Men det tyckte inte vi var konstigt. Vi har ju rätt att göra vad vi vill med, så att säga, våran andel av saker och ting. Vi ville fira. Och det här var våra sätt att välja det på. Om han ville fira i det tysta så var det upp till honom. Nu i efterhand kan man ju se att anledningen varför han har valt att fira det tysta, på grund av att han tyckte att man skulle lägga locket på
Och det fanns en massa skumraskbitar som man ville dölja, och då ska man ju inte springa ner och spruta champagne och dra åt sig uppmärksamhet. Men det visste ju inte vi. För mig var det en totalt legitim affär. Jag hade gjort ett fantastiskt bra arbete. Jag har fått jättebra betalt och det vill jag fira. Medan Peter Mattsson och Thomas Gisander fortsätter sitt månadslånga festande på Rivieran genomgår Team Moines kontor i London en lyxrenovering. Samtidigt besöker Gunnar Lindstedt det svenska Trustor-kontoret i Stockholm och stöter där på ett nytt namn i persongalleriet, en Joe Falk. Det var från kontoret då på Trustor som berättade att det fanns en kille som bodde i London som hette Joe Falk, men han var också svensk och han var väldigt hemlighetsfull. Och han var nog den egentligen som bestämde, hade de intrycket av. Han ringde ofta och sådär och förhörde sig om hur det gick. Men Joe Falk var ju för mig ett helt okänt namn i det läget. Samtidigt har Gunnar Lindstedt under en längre tid försökt få till en intervju med den engelske lorden Jonathan Guinness. Något som visat sig vara svårt. Men i september 97 får han äntligen chansen på en pub i London. Där fick jag göra min intervju då. Och då började jag fråga om hans ekonomiska ställning. För jag hade ju läst den här artikeln, så jag hänvisade till den då. Och då svarade han typ att ja, men du vet, de ekonomiska konjunkturerna går upp och ner. Jaha, så du menar att du har tjänat de här pengarna nu då? Ja, då börjar han sväva liksom på målet. Och mer jobbigt blev det för då Peter Mattsson och Lindsey Smallbone som satt tysta bredvid. Så då avbröt de intervjun och då sa jag att ja, men jag vill i alla fall ta en bild på er. Ja, ja visst, sa de. Så då gick vi ut på trottoaren och så tog vi en bild på de här tre personerna. Och den bilden blev ju extremt mycket använd sen, för den gick runt i alla medier. För det fanns ju inga bilder på de här killarna. Ja, Gunnar och jag hade väldigt nära kontakt. Han var ju i England och träffade det här gänget och intervjuade dem. Och han ringde mig från olika telefonkiosker i England och berättade nya episoder det här. Och sen så kom han ju på den här Joe Falk. Och det ringde ju inga klockor i mitt huvud. Och sen så frågade Gunnar mig vid något tillfälle om inte jag känner igen namnet Posener. Hade han sagt Posner så hade jag ringt en klocka, men han uttalade det Posener och jag ringde ingen klocka. Posner hade varit inblandad tidigare i märkliga affärer då, så att det namnet så att säga, kände jag igen. Parallellt får Thomas Gisander nu också ett brev från Barclays Bank i London med en översikt på den transaktion som gjorts ett par månader tidigare, då pengar fördes över till Per-Olof Norberg för Trustorköpet. På det bankutdraget kunde man utläsa att pengarna som kom till mitt agentkonto inte kom från en fristående finansiär. Möjligt att det kom från en finansiär i någons ögon och öron, men det visade sig att pengarna kom från Trustor. I samma ögonblick så, det var första gången jag fick reda på det. Det i samma veva här så ringer Joakim mig och berättar att så var fallet. Jag får väl viss information, men jag känner speciellt Lindsey var ju väldigt kort i telefonen. Kändes här liksom, han har redan preparerat hela det här biten hur han ska lägga upp sitt så kallade försvar. Han la ju på luren. Jocke var ju väldigt mystisk i luren och pratade kryptiskt, så att det fanns ju ingen att ty sig till i det läget. Nu börjar korthuset falla samman. I samma veva blir också Gunnar Lindstedt varse om att det är fler som intresserat sig för de nya Trustorägarna. Team Moyne. Som jag minns det så var det också en sån här privat detektiv som höll på och rotade i de här personerna. Och genom att de sen också pratade med polisen så blev polisen i Stockholm informerade om att det var någonting med Trustor. Så att jag berättade vad jag visste då på ett möte, och det satt en 6-7 poliser där och vid det mötet så berättade jag att det fanns en till person som hette Joe Falk. Och det fanns ju då en koppling mellan Joe Falk och Joakim Posner. För vissa är han känd som Joakim Rolfsson. För andra som Joe Falk. Men bakom namnen döljer sig en och samma person. Förre ekobrottslingen Joakim Posner. Och nu har också ekobrottsmyndigheten börjat intressera sig för Trustor-affären. Det var ju en underrättelsetjänsten på Rikskrim som
hade arbetat några veckor innan tillslaget och fått fram uppgifter på att här rörde sig om en tidigare känd kriminell vid namn Joakim Posner som hade blivit frigiven från fängelset i februari, fanns inblandad i det hela. Och det gjorde väl att man fick ett underlag som man kunde säkra upp bevis. Han kallar sig Joe Falk, men är mer bekant som Joakim Posner. Han är 33 år och från Lidingö och misstänks nu som hjärnan bakom en av de största bolagsplundringarna någonsin i Sverige. Den här gången är det, enligt Svenska Dagbladet, investmentbolaget Trustor som han har plundrat. När väl artiklarna publicerades så gjorde ju polisen snabbt husrannsakan där i London. Så effekten blev ju att Postner & Company som satt där i London, de fick ju fly hals över huvud. Och lyckades väl inte dölja alla spår då. Utan de lämnade ju kvar en hel del dokument som sen blev väldigt viktiga då. Tar en engelsk lord makten i investmentbolaget Trustor. Men kort därefter visade det sig att bolaget köpts för sina egna pengar och att hundratals miljoner försvunnit. Hösten 1997, efter att Gunnar Lindstedt avslöjat Trustor-härvan i Svenska Dagbladet, har nyheten blivit första sidestoff i svensk media. Och sen utvecklades allting väldigt snabbt. Jag menar, i och med att åklagaren satte igång en förundersökning och de gjorde husrannsakan så skrev jag om det också. Och sen i början på nästa vecka där skrev vi rakt av på onsdagen där att Lord Moyne var en målvakt för en känd ekobrottsling, nämligen Joakim Posner. I det kaos som nu råder kring Trustor åker Peter Mattsson och Thomas Gissander hem till Sverige igen från Saint-Tropez för att reda ut saken och förklara vad som hänt. Men istället för att hålla presskonferens anhålls de och förhörs. Satt på ett akterdäck och med en schysst drink i handen och nu sitter man och skakar en liten cell, va? Det är klart att det var inget roligt, va? Häktningsförhandlingarna mot Thomas Gissander och Peter Mattsson skedde bakom stängda dörrar. Åklagaren ville ha de häktade misstänkta för anstiftan till grov trolöshet mot huvudman. Jag hade lite mer förhoppningar på rättvisan att jag menar, det skulle nog till syvende och sist komma fram bevis och annat och förklaringar som skulle frita mig från det här. För jag kunde inte tro att liksom, någon skulle vilja sätta mig i klistret. Utan jag förlitar mig ganska mycket på min historia och de bevisen som fanns. Jag trodde att det skulle vara en åklagare som satt och ställde några frågor. Så här, du, kan du inte berätta nu egentligen vad det är? Vi behöver några pusselbitar här innan vi, liksom, så kan du gå och käka lunch. Men du vet, när vi tog oss emot det var ju fullt pådrag. Jag vet inte om det var 25-30 människor inblandade. Det var 15 stycken i rummet och det var liksom förhörsledare. Och du vet, man blev ju helt skräckslagen av det där, va? För att rädda de tillgångar som ännu finns kvar i Trustor tillsätter man nya advokater i bolaget på uppdrag av den övriga aktieminoriteten. När Stefan Lindskog nu går igenom Trustors bokföring och transaktioner ser man inte bara att Trustor köpts för sina egna pengar. Stora summor har också förts över till privata konton. Ja, slutsatsen var helt enkelt att bolaget hade plundrats på kontanter. De fasta tillgångarna, alltså de som krävdes att säljas, det fanns kvar för det hade man liksom inte kunnat komma över. Men det som var kontanter var borta. Jag hade ju sett betydligt större förluster än det här. Men att se rena plundringar på det här viset, det hade jag aldrig sett. Plocka ut pengar ur ett börsnoterat företag och stoppa i egna fickor, ta pengar och leva rövaren i Saint-Tropez. Det var ju råkriminellt, som jag ser det. Mitt kontrakt sa du så att jag skulle få ganska många miljoner just för övertaget av Trust. Alltså att Lord Moyne köpte aktierna av Per-Olof Norberg. Sen hade jag ett annat avtal som sa att varje affär som Trust sedan gör under en viss tid
ska jag få procent av oavsett om jag deltar i det eller inte. Så det blev ganska mycket pengar till slut, va? Utan att gå in på exakta summor, men det var väldigt mycket pengar. I runda slängar så tror jag att Gesander hade plockat ut 70-80 miljoner kronor och Mattsson mellan 20 och 30. Och jag tror Posner var lite mer diffus, men heller inte så mycket. 20-25 någonting. De påstod att de har utfört tjänster som gav dem provisioner. Det var bara ett sätt att dölja att man hade plockat pengar i bolaget. Det gäller en av de största affärsskandalerna i svensk historia, Trustor-härvan. Med några enkla grepp lyckades svindlarna plundra börsföretaget Trustor på närmare 500 miljoner kronor. Tack vare en envis journalist på Svenska Dagbladet fick polisen upp ögonen för härvan. Men att slå fast vem som gjort vad och känt till alla turer i Trustor blir en utmaning för polis och för Trustors nya advokater. När det gäller Lindsey Smallbone så jag tror faktiskt inte att han var införstådd med att det var ett sånt här bedrägeri. Hade han varit införstådd med att det var en plundring av det här slaget, varför skulle han nöja sig med de brödsmulorna han fick? Lord Moyne gjorde sig medvetet okunnig. Om han anade vad som skedde, det vet jag inte. Men han fick lite pengar för att vara en frontman. Och med det var han nöjd. Jag tror inte någon av de herrarna riktigt förstod vad det svenska gänget höll på med. I februari 2001, mer än tre år efter att Trustor-härvan uppdagats, startar till slut rättegången i tingsrätten. Men med Joakim Posner frånvarande är siktet nu framförallt inställt på de övriga svenskarna, Peter Mattsson och Thomas Gesander. Dagens Eko kvart i fem. Fängelse för två av de inblandade i Trustor-härvan. Jag fick 5 års fängelse, 9 års näringsförbud och 100 miljoner i skadestånd. Och det kom ju som en fullständig chock. Men samtidigt så insåg jag, okej, det är en instans som har blivit svårt påverkad av media. Nu får vi jobba bland jurister istället, det vill säga hovrätten, och lägga korten rätt. Och det gjorde vi också. Vis av erfarenhet visste jag nu att man måste vara övertydlig i sina argument, ta fram ännu mer bevis och göra det på ett sånt sätt som jurister förstår. Och det gjorde vi också och var otroligt preparerade. Jag höll själv i stora delar av sakframställan, i stort sett allting i hovrätten. Så att samarbetet mellan mig och Sibeski föll ut väldigt väl där. Efter den fällande domen i tingsrätten trodde många att rättvisa nu hade skipats. Men sista kapitlet i Trustor-härvan var ännu inte skrivet. Med Joakim Posner frånvarande var fältet nu öppet för att skjuta över ansvaret när man nu tog fallet vidare till hovrätten. Idag var det en tung dag för åklagare Bo Skarinder. Sedan 1997 har han arbetat med fallet och dagens dom i hovrätten var ett stort nederlag. Jag är mycket förvånad över då att majoriteten i hovrätten har ogillat åtalet. Är du besviken? Jag är besviken naturligtvis. Men den åtalade Thomas Gesander anser att rättvisan äntligen har segrat. Det har varit väldigt, väldigt kämpigt och därför en otrolig lättnad att det finns en rättvisa i samhället. Som genom rättsmaskineriet så kan man uppnå rättvisa, det vill säga att oskyldiga människor blir oskyldigförklarade, alltså helt friare. I och med den friande domen i hovrätten blev ingen i slutändan dömd för ett av de största och mest uppmärksammade ekobrotten i Sverige. Men det blev en vända till i domstol. Så sent som 2009 döms Thomas Gesander till ett kortare fängelsestraff för att på utländska konton förvarat 20 miljoner från Trustor-tiden. Pengar som ingen skatt betalats in för. Men hade utgången blivit en annan i Trustor-härvan om också Joakim Posner ställts inför rätta? Han som försvann spårlöst i samband med de första tidningsartiklarna hösten 1997. Ja, det är ju det, eftersom han var ju trots allt en central figur. Det går inte att komma ifrån i det hela. Men han saknas ju. Och det är ju så, saknas det så är det alltid svårt. Det är ju, då kommer man till en viss gräns och sen så kommer man inte längre och skyller dem då eller säger att det var han som var den som bestämde. Ja, då
då avlastar man ju sitt eget ansvar till någon annan. Polisen tror nu att den bild en svensk turist tog i Sydafrika verkligen föreställer den efterspanade Joakim Possner. Den slutgiltiga analysen återstår dock, men stämmer antagandet så har den 7 år långa jakten tagit ny fart. Under många år var Joakim Possner internationellt efterlyst och en av Sveriges mest jagade män. Men 2007 preskriberades brotten som begåtts i samband med Trustorhärvan. Och därmed blev ingen i slutändan dömd. I samband med likvidationen av Trustor tog också härvan en oväntad vändning. De som från början såg ut att bli de stora förlorarna i Trustorhärvan, minoritetsaktieägarna, blev i slutändan de verkliga vinnarna. Efter att Trustors likvidatorer tagit kontrollen i bolaget och börjat kräva tillbaka alla hundratals miljoner stod det klart att bolaget i slutändan var värt mer än till och med innan Team Moin kom in i bilden. Det ironiska är att ingen egentligen blev någon stor förlorare i den här härvan, därför att det fanns mycket dolda värden i bolaget, så att alla, även de små aktieägarna, förlorade ju inte sina insatser. Sen kanske de inte tjänade så mycket som de skulle ha gjort om det hade skötts på rätt sätt. Den största vinnaren skulle man ändå kunna säga att det är aktieägarna. För det är ju inte så att det sitter någon gammal dam uppe i Norrland som har förlorat alla sina pengar på grund av att man satsade, köpt en aktie i Trust, och snarare tvärtom. Hon har flera hus nu och 3-4 bilar och juveler, va? För att aktien gick ju upp något ofantligt på grund av att man lyckades ta fram de här riktiga värdena, vilket gjorde att aktien sköt i höjden. Ingen har förlorat pengar på detta. Det finns ingen förlorare, så som jag ser det. Det finns bara vinnare i det här. Det är möjligen det som är förlorare är ju det svenska rättssystemet som inte lyckades reda ut det här. Och inte har de ju blivit bättre sedan dess. Jag menar, vi har ett antal ekobrott som inte har gått till fällande domar, utan tvärtom blir folk frikända. Tänk att säga ja till precis allt. Varenda fråga du får ska man svara ja till och livet blir roligare. Jim Carrey i Yes Man imorgon 8:00. Min fråga till dig är såklart, tänker du se den här på TV3? Bra. Strax Hell's Kitchen.